Det är roligt att vara här idag. Nu ska vi inviga här och jag tror det är ungdomarna från paraidrotten som får förmånen att klippa bandet. Välkomna fram här. Då kör vi. Jo! Vi har använt stipendiet till att möjliggöra för de som har funktionsnedsättning och åker rullstol att ha möjlighet att ta sig på ett lättare vis upp till backen. Tidigare så fick man köra genom snön och det var besvärligt. Nu har vi byggt en ramp här. Samtidigt så har vi hårdgjort runt stugan och vi har också installerat en automatisk dörröppnare för att lättare kunna ta sig in och ut själv. Skillnaden är ju att det är mycket, mycket enklare att ta sig fram och tillbaks mellan parkering och upp till värmestuga, toaletter och kunna ha helt annat möjlighet. Satsningen som vi har gjort på det här och fått till hjälp ifrån Kone och ifrån Kvistberga, den har ju mottagits jättepositivt, för nu kan man på ett helt annat vis komma åt backen och de här bekvämligheterna som finns där uppe. Tidigare var det svårt, då fick man lasta i ur bilarna på parkeringen för att ta sig fram och tillbaka. Nu tar man sig upp till stugan och kan delta i de aktiviteter som är där också. Det är jättepositivt. Vi har ansökt om de här medlen för att vi skulle kunna förbättra tillgängligheten. Och egentligen började det med att vi fick ett arvsfondsprojekt på byggnaden av det här. Så att då såg vi också att det fanns på farasporten det här med att ansöka om tillgänglighet. Och eftersom vi har en grupp med funktionsnedsättning som vi kör kontinuerligt, så tyckte vi att det var en bra idé då att söka det här. Och sen var vi tilldelade priset också. Och då har vi ju fått jättefint med automatik på dörrarna och vi har fått ramp som Kvistberg har hjälpt till också. Så att det har varit riktigt, riktigt bra. Och till andra då som tycker att det här är bra, så tycker jag att man ska söka, man ska göra det här. Men viktigt är ju att man har en bra idé om man vill göra av det, tror jag. För våran del då så handlar det om att vi har fått möjlighet att ta och släppa det för backen. Och på andra idrottsanläggningar kan det ju vara samma sak. Att man måste kunna ta sig fram. Ofta det är ett litet problem om man nu ska prata problem. Men det är inte det allra enklaste alltid att komma till idrottsanläggningarna. Utan det finns lite hinder att övervinna även där. Så därför tycker jag att andra ska söka det här som har de möjligheterna att kunna påverka det här. För att få sina idrottare att kunna lättare komma till. Och kanske att det är fler som kommer beroende på att man har möjlighet att kunna vara med. För att kunna utöva min sport så betyder det här med tillgängligheten och att kunna få köra här som amatör eller som aktiv. Väldigt viktigt, tillgängligheten. Skillnaden här då sen de byggde om är att vi kommer upp mycket lättare med rullstolen. Då det finns en väldigt bra ramp. Det har blivit bättre toalettmöjligheter. Då en ny byggnad har byggts ut med fler toaletter och större restaurang. Här i Nybroberget finns flera möjligheter att prova på olika skidåkning, till exempel sitski, dualski, även då skikart som är jätteroligt. Möjligheterna att prova och även träna här är suveräna.